kids are rock and rolly motherfuckers. Let's make things right. Hej och välkomna till bio nästa vecka. Ja, det vi såg här, det var ett avsnitt ur nästa veckas tisdagsfilm som är Harley Davidson, The Marlboro Man av Simon Windsor med Mickey Rourke och Don Johnson som ni såg. Och vi ska strax gå vidare med torsdagens film. Onsdagar är det serie hela dagen, vet ni, hela kvällen. Så att det blir torsdag. Men innan det vill jag bara tala om att tävlingen är tillbaka, kommer snart med fina vinster och en jättesvår fråga. Ja, då går vi vidare. Nu ska vi se Blindt förtroende av tv-veteranen Paul Wencos. En miniserie i två delar, torsdag och fredag ser ni den serien med Robert Urich och Joanna Kearns från Pappa vitt bäst. En femmanserie naturligtvis. Så nu ser vi en liten snutt ur Blindt förtroende. Good. Sit down there. Sit down. Robbie done something terrible. Mom. What? She was shot. She's dead. Mom. I wish it was me. Ja, då är vi framme vid filmlördagen och vi börjar klockan 16, alltså vi säger klockan 4 på eftermiddagen med att visa Cheech och Chong, bröderna från Korsika under franska revolutionen, med dottern Ray Dawn Chong i en liten biroll. Och vi ser ett avsnitt av den här filmen, dårpippi naturligtvis, när de här grabbarna är igång, precis som vanligt. Strawberries certainly look good. Water, let the taster do his job. I never get to eat. Sis, help me. What should I say? Oh, what a pity you missed the end. Three such delightful executions there. Such blood, such vomit. You're enjoying your breakfast. Oh! I see you've not eaten your strawberries, eh? I got them for you specially. They are so good for you. For him, they are not so good. He's allergic to strawberries. Dags då för våra tittarfråga och den är som vanligt väldigt svår. Den handlar om filmen som vi visar på lördag som heter En flicka på gaffen med Peter Sellers och Goldie Hawn. Och frågan lyder helt enkelt, vem är det Goldie Hawn är gift med? Ett av de längsta, skulle jag påstå, Hollywood-äktenskapen som verkar hållt också om de inte skiljer sig denna minuten. Vad heter hennes man, en fräck skådespelare? Kan ni namnet, skicka in det på ett vykort tillsammans med ert eget namn och ni skickar det hit till femman och adressen är då 9bio femman box 26205 och postnumret 10041 i Stockholm. Och vad kan man vinna? Jo, är man etta, det vill säga först med allt, då vinner man en laserdisk från American Laser Video Club. Det är dags igen för några sådana. Little Big League. Two thumbs up tyckte Siskel och Everton den här filmen. En laserdisk från American Laser Video Club och ni får dessutom några tidningar så ni kan läsa om vad laserdisk handlar om. Widescreen och Laserview, två nummer. Kul va? Dessutom vinner den lyckliga första pristagaren en fin college-tröja. Lejonkungen med hyenorna som ni ser. Lejonkungen, just det. Och ni andra fyra, ja det är fina tröstpriser också. En video, en värsting till syster 2 med Whoopi Goldberg. Vad sägs om det va? Missa inte min intervju med henne här som kommer snart här på femman. Och Lejonkungen har jag också till er fyra så att ni får en sån här var. En CD. Så det är fina vinster om ni talar om vad Goldie Hawns man heter. Dags då klockan 8 och se Thunderbolt, en klassiker. Det är Michael Ciminos debutverk, han är vet med Deer Hunter. Och här ser vi Clint Eastwood, en liten udda utstyrsel.
i presskappa, ska vi få se, det är filmens början precis. Men ni ska vara lugna och så, för att han är inte präst egentligen, vilket ni snart blir varse. Nytt över lite med filmen, och Jeff Bridges gör en underbar roll i den här filmen också. Thunderbolt på lördag klockan 8. Michael Cimino's debutverk, det är ni. Vi avslutar lördagskvällen med filmen Heartbreakers av Bobby Roth. Ett triangeldrama, en vänskapsfilm om två grabbar, Peter Kyoto och Nick Mancuso. En konstnär och en vanlig löneslav. Ingen är verkligen särskilt nöjd med livet, och framförallt inte kärlekslivet. Och framförallt inte när den vackra Carole Lor kommer in i deras liv och förför båda två, eller om det är de som förför henne. Det ser ni här på lördag kväll i filmen Heartbreakers. Mycket bra film. Why do you paint that stuff? I like high heels. That's what I was afraid of. I'm serious. Ever since I was a little kid, I was into it. I found this magazine in my dad's closet. It was dirty. Forbidden. That's not art. It's fetish. Oh, what's art? Those are the strongest feelings I know. Those are the most powerful images I know. That's my art. Your art's a joke. Who the fuck are you? Some frog out of nowhere who works in a faggot snob gallery? You can't spend 5 minutes with a man after screwing him. Söndagmatten i filmen avslutar vår filmvecka, och det är en riktig kultfilm. Det är en bikerfilm, motorcykelrulle, som heter CC and Company, som ni ser här klockan 4 på eftermiddagen. Och vi ser faktiskt vår egen Ann-Margret, ni vet djuret som hon kallas, som man senast kunde se i Grina gamla gubbar med Jack Lemmon och Walter Matthau. Och så ser vi en bra birollskådespelare som heter William Smith. Vad har vi med det, tänker ni? Jo, det är ju han Falconetti från Fattiga och rika. Mycket bra aktör. Han gör mest biroller tyvärr. Får aldrig de riktigt stora rollerna. Man kanske är bäst som birollskådespelare. Ja, det avgör ni själva. Nästa söndag klockan 4, för då ser vi CC and Company. All right, you broads clean up a little bit because it's a work day. I mean, because the bank account's a little low. And it's time for you to hit the streets again. When if that includes our dear little pom-pom. Are you kidding? That's Moon's private stock. The fact is, ladies, little pom-pom's Moon's queen, and queens don't hustle. Now do they? Crow, you go get pom-pom. I mean, everybody works. Ja, det var allt för denna vecka, och jag återkommer nästa vecka med mera klipp ur kommande filmer. Precis som vanligt, för vi håller på traditionen här på femman. Och jag säger till er, tack för att ni tittade, och vi ses nästa vecka igen. Ha det bra.